vet var du är någonstans? Nej. Du har fått avslag på din ansökan, eller hur? Ja. Och vad betyder det? Att du måste lämna landet. Precis. Och nu är du fortfarande här. Det här är en låst enhet. Du ska bo här och vänta på verkställning. Hej, mamma. Oj, ursäkta. Du kan sova vidare. Alltså, de ska ju verkställas. Det är därför de är här. Och du verkställs? Det kanske är ett fult ord, men... Skickas hem. Resa hem.